Den nya världen har tyvärr mötts av en oro från väldigt många. Om att saker och ting håller på att hända och det håller på att gå åt helsike, rättare sagt. Och då är det väldigt viktigt att ha den här vinkeln på allting man diskuterar kring politik. Nämligen, visst kan du rädda världen, vem skulle annars göra det? Det är väldigt viktigt att all utgångspunkt kring ekonomi och klimatfrågan, att det finns inte någon som ska ordna det här. Det finns inte någon annan som ska göra det. Utan det krävs att väldigt, väldigt många gör det. Och gör det tillsammans. Att just det där tanken att det är någons annans ansvar, det är väldigt farligt. För det eroderar demokratin. Numera när jag pratar så brukar jag visa den här bilden på jorden. Alltid i början av föredragen, oberoende om vad föredragen handlar om. Och det beror på att jag tycker den är så väldigt, väldigt viktig att ha med sig. Det är nämligen jorden sett från yttre rymden, fotograferad under natten med en satellit som har satt ihop bilderna. Och så ser man att mänskligheten syns från yttre rymden i form av ljus. Och det är ganska enormt det här. Vi syns. Och när man ser det här så förstår man varför, som jag brukar säga också, varför de från yttre rymden aldrig landar. Kommer inga tefar. Och det är därför de ser att vi är djupt omogna. Och det ser de bara genom att titta på lamporna här. Därför att världen är så lustig. De flesta människorna bor ju där det är mörkt. Kina, Indien, Afrika, Latinamerika. Där bor absolut mest människor. Men ljuset har en väldigt liten del av mänskligheten tagit hand om. Nämligen Japan, USA och Europa. Och det där är ju väldigt, väldigt avslöjande. Man ser de globala orättvisorna från yttre rymden. Men det andra som är viktigt med den här, det är att man ska ha med sig när man pratar om ekonomi, man pratar om kriser, det är att all civilisation bygger på energi. Det är fullständigt omöjligt att tänka sig ett samhälle, i vilken form ni än vill ha det, som inte kan erbjuda medborgarna billig och bra energi. Då faller samhällena sönder. Och det där har vi sett genom världshistorien. Energikriser är nästan alltid sammankopplade med ekonomikriser. Vår ekonomi brukar man från, ska vi säga, den borgerliga nationalekonomin bara prata om i form av BNP, bruttonationalprodukten. Och då ser man en historia av tillväxt. Och det är en viktig historia. Den förklarar nämligen varför mänskligheten idag har så otroligt mycket mera kraft än vad vi hade för 100 år sedan, 20 år sedan, 1000 år sedan. BNP är alltså summan av allting vi kan producera, alla tjänster vi kan ge till varandra, ta hand om varandra eller vad vi vill i form av mätbara varor eftersom vi lever i ett sådant samhälle. En tjänstevara eller en annan. Men BNP säger ingenting om samhället har blivit bättre eller inte. Framförallt säger den ingenting om det har blivit rättvisare eller inte, vilken omfördelning man har i samhället. Och det kan man se på det enkla faktum att här, när Sverige hade så här hög BNP, då var sjukvården gratis i Sverige. Till alla. Vi hade gratis dagis, även om vi inte hade så mycket dagis på den, gratis folktandvård och så vidare. Alla hade en grundläggande vård. Idag, när vi är så där mycket, mycket, vi är dubbelt så rika, så har vi plötsligt inte råd med gratis sjukvård. Då handlar det ju om att vi har bytt fördelning. Vem ska få BNP? Vem ska få frukterna av det? Och vem ska så att säga betala? Ett samhälle som inte har tillväxt går under. Det finns inget historiskt exempel på ett samhälle som klarar av under en längre period, 10 år eller 20 år, att människorna i samhället känner att det blir sämre och sämre och sämre och sämre och sämre. Då går samhället under. Det sista exemplet alldeles vårt grannland är Sovjetunionen som gick under på 10 år mellan 1970 och 1980 kan man säga. När de inte hade tillväxt. Eller 1980 och 1990. Problemet med tillväxt som man pratar som ekonom, det är att det låter ju så neutralt och fint. Men problemet är ju den här gula kurvan som vi samtidigt har lärt oss att leva med nu, nämligen att vi hade växthusgaser på 300 ppm då. Och nu har vi 395 ppm. Och för att jorden ska klara sig så måste den ligga på 350.
Redan idag är vi alltså över de värden vi borde vara med den produktion vi har för att vi ska få, hör och häpna, pension. Överhuvudtaget. För om vi inte har en ekonomisk politik som löser klimatfrågan, då kan vi prata om pensionsfrågan hur mycket vi vill. Det kommer ändå inte finnas någon pension. För det kommer nämligen inte finnas möjlighet för sådana människor att leva på jorden. Så klimatfrågan och ekonomin hänger ihop intimt. Går inte att diskutera det ena skilt från det andra. Och det, så var det ju inte för 10-20 år sedan. Då pratade vi bara fördelning. Nu måste vi prata fördelning av denna BNP, men vi måste också prata om hur ska vi producera denna kraft och denna nytta på ett sätt som gör att jorden inte går runt. Så vi har liksom plötsligt fått ett ben till att hela tiden ta hänsyn till. Och det är väldigt få som klarar av det inom politiken. Nu kommer krisen. Och det är rätt viktigt att se framför oss en period av rätt många år där vi faktiskt har kriser, återkommande kriser. Hela vår ekonomi bygger på kriser. Alltså själva ekonomiska systemet är ett system som ska gå i kris hela tiden. Det är liksom idén med det ekonomiska systemet. Fast de här kriserna som vi får nu, det är inga små kriser utan det är väldigt stora kriser. Och den värsta krisen är naturligtvis klimatkrisen där vi idag inte har någon som helst lösning. Alla prognoser visar att vi är på väg åt fel håll och dessutom alla åtgärder mänskligheten har vidtagit hittills har misslyckats. Det ökar utsläppen på jorden, de minskar inte. Så det är den första stora krisen vi går in i. Det andra är peak oil som handlar om energi, nämligen att oljan kommer att bli dyrare och dyrare och dyrare därför att det blir dyrare och dyrare att ta upp de där sista oljebitarna som finns kvar i jorden. Vi har ju redan gjort av med all den billiga oljan. Och när man nu ska ta upp mer så blir det helt enkelt väldigt dyrt med energi. Och när det blir dyrt med energi, då blir det baklås i hela ekonomin. Och en sak som uppstår när det blir väldigt stora skillnader i energipriserna är att man får finanskriser. Och finanskriser bygger alltså på att alldeles för mycket pengar på jorden används till att tjäna pengar på pengar. Och alldeles för lite pengar används till att lösa till exempel klimatkrisen eller investera eller omfördela i ett samhälle. Och ju mer pengar som används på det sättet, desto oftare kommer klimatkriserna. Och just nu kommer de vart femte år. Globala klimatkriser vart femte år. När jag var ung då kom de vart 20 år. Och en del av er är ännu äldre och då kom de vart 30 år. Så att det är en enorm förändring i hastighet. Det här tillsammans betyder att det är slut på den enkla tillväxten, den som socialdemokratin, reformismen och arbetarrörelsen har byggt hela sitt politiska projekt på. Nämligen att det bara ökar takten så får vi mer resurser att fördela och därigenom kan vi fördela dem så att vi kan få pension, så att vi kan få det och så vidare och så vidare. Det är inte riktigt lika enkelt längre. Därför att vi kan nämligen inte tillföra lika mycket ny fossil energi för att snabbt öka tillväxten. Det är ju Kinas stora problem. Vad i all världen ska man få energin ifrån? Det är Indiens största problem. Vilket bromsar de länderna. Det här är ingen kul sak att ha med sig i bagaget när man går ut. Men så är det. Det första man kan tänka sig då, ja men en sak som vi kan göra det är att byta tillväxt. Vi kan byta hur vi tänker på ekonomi. Och den största enskilda förändringen politiskt man kan åstadkomma väldigt snabbt i ett land, det är att se till att den gemensamma produktionen, gemensamma konsumtionen får öka och den privata får minska. Och i Sverige har vi haft en politik som är precis raka motsatsen, nämligen minska den offentliga sektorn. Och det är en generell politik som alla politiska partier och den privata får minska. Och i Sverige har vi haft en politik som är precis raka motsatsen, nämligen minska den offentliga sektorn. Och det är en generell politik som alla politiska partier har drivit sedan 1982. Det är inte någon elak moderat som har gjort de sista åren, han hjälpte till, men det är, alla har gjort det i olika former. Och det finns naturligtvis enkla diagram som visar att den som var absolut snabbast och värst var Kjell-Olof Feldt.
Han sänkte det rejält. Sen så steg under Ingvar Carlssons tid och sen sjunkte det igen på den borgerliga. Sen har det varit en trendmässig sänkning hela tiden. Och det här är alltså konsumtion och investeringar av offentlig sektor som andel av den här gemensamma kakan. Från början var det 33%, nu är det nere i 26%. Det där är ungefär 200 miljarder kronor mindre i omfördelning i samhället varje år. Bara det här, den här andelssänkningen. Som någon säger att man inte har råd med gratis sjukvård eller råd med pensioner, då måste man först förklara varför vi har råd med 200 miljarder mindre. Det är någonstans har vi tagit det beslutet. Men vi har aldrig diskuterat det. Utan vi har alltid sagt att vi måste minska den offentliga sektorn, för annars går ju staten under eller samhället under eller så vidare. Vilket naturligtvis inte är sant. En liten sak i klimatfrågan, det är också all offentlig konsumtion är mer klimatneutral än den privata konsumtionen. Det handlar om att den privata konsumtionen handlar väldigt mycket om resor, handlar väldigt mycket om dyra varor eller billiga varor som man skaffar som är inte är klimatneutrala. Medan den offentliga konsumtionen i huvudsak handlar om att ta hand om varandra. Det är tjänster. Utbildning, vård, skola, omsorg. Hur har det här gått till då? Hur har vi fått en situation där den offentliga sektorn och omfördelningen i samhället har minskat? Vad har varit för myter? Vad har varit för använt för ord för att få oss att acceptera det här? Och då är det så här att det absolut största, starkaste vapnet för att få pensionärer att gå med på lägre pensioner, för barnfamiljer att gå med på sämre dagis, människor att betala mer av sin egen sjukdom och sina egna läkemedel. Det absolut största argumentet har varit att den som är satt i skuld är inte fri. Alltså statsskuldsmyten. Och det går inte att komma förbi den om man diskuterar ekonomi. För det är den absolut största tvångströjan som har förändrat politiken sedan början av 80-talet. Och det var faktiskt så att det var Gösta Bohman som 1981 införde en annan typ av budget i Sverige. Där man skilde på investeringarna, eller man inte längre skilde på investeringar och konsumtion. Utan man blandade ihop det i en enda hög. Och så började man påstå att staten var satt i skuld. Och det där tror svenska folket. De tror. Helt övertygad om att det finns en jättestor statsskuld som vi måste betala och som våra barn inte kommer. Det är hemskt, vi har ätit upp våra barns pengar och så vidare. Så vidare. Det tror svenska folket. Tror det så mycket så att när man pratar, mitt mest ska vi säga, dramatiska tillfälle, jag upptäckte hur djupt det där sitter i oss. Det är när vi hade en förskolediskussion där våra ungar mådde dåligt på dagis och då sa vi måste ha mer folk här, ungarna mår dåligt, vi måste göra något. Då var vi en man vars barn mådde väldigt dåligt, reste sig upp och sa att men det förstår ni väl att vi inte kan få mer personal nu när vi har en statsskuld på 1400 miljarder. Så det gick alltså in, det går in i vardagslivet. Sanningen om statsskulden är den här. Staten lånar pengar, 1275 miljarder, förra året. Samtidigt har den offentliga sektorn 1915 miljarder. Den verkliga siffran är alltså ett överskott på 640 miljarder. Det finns ingen statsskuld. En del av offentlig sektor, staten, lånar av den andra delen av offentlig sektor, kommunerna, socialförsäkringarna, fonderna. För att investera. Då räknar man, om man vill sänka de offentliga utgifterna, då pratar man bara om vad staten har lånat. Om man istället vill påpeka att vi kan faktiskt mycket väl satsa på klimatpolitik eller på, ja, vad ni vill, omfördelning, då pekar man ju på den här pengarna. Det här handlar inte om vägar eller hus eller sådana här förmögenheter, sånt som man ibland kan blanda ihop med det här. Det här handlar om pengar. Vi lånar pengar av oss själva. Så vi skyller oss själva när vi har statsskuld. Det finns ett land som har 220%
av BNP. Alltså mer än två gånger så mycket som sin BNP har man en statsskuld. Det landet skrivs det inga skandalartiklar om att de måste spara. Det skrivs inte en rad om att det går under. Det landet är världens näst rikaste land, nämligen Japan. För Japan har bestämt sig för det. Vi lånar våra egna pengar av våra egna medborgare. För att investera. Sen kanske man investerar i idiotsaker som kärnkraftverk eller något sånt där. Det är en annan sak. Att man har en politisk möjlighet att göra olika saker. En statsskuld kan ju uppstå därför att man är dum i huvudet och gör vansinniga saker. Det kan också uppstå genom att man till exempel satsar väldigt mycket på ny typ av forskning eller ny utbildning eller så vidare. Det finns ingen fara med en statlig skuld så länge man kan låna av sig själv. Det kan finnas en fara om man lånar och är i händerna på någon annan. Och det är ju det som har hänt i Grekland. För Grekland har helt enkelt lånat väldigt mycket pengar av Tyskland och Frankrike. De privata bankerna i Grekland gjorde det. Vad gjorde man med de pengarna? Jo, man satte dem på spekulation på jorden. Valutaspekulation och räntespekulation. Gick jättebra i några år, sen gick det sämre. Men framförallt köpte den grekiska staten någonting för pengarna. De köpte nämligen vapen från Tyskland. Så tyskarna lånar ut till Grekland, som köper vapen av tyskarna. Och sen när grekerna säger, ja, men nu har vi svårt att betala det här. Då blir det jättebra. Men de har ju köpt en helt idiotisk sak som inte går att använda till någonting, nämligen ubåtar. Vad ska Grekland med ubåtar till? Det sorgliga med den här frågan, den är aldrig med i den riktiga debatten. Och det beror på att man tycker den är komplicerad. Och det är därför att det finns en, så att säga, en gemensam diskussion kring det här i medier och sånt. Vi liksom har lärt oss det där begreppet statsskuld. Och vi har lämnat det som Gunnar Myrdal självklart såg. Vi har lämnat det som Keynes självklart såg. Och för den delen tidigare socialistiska ekonomer. Nämligen att statsskuld handlar inte om att man är fattig. Det handlar om vad man lånar och vad man använder pengar.